alltså tröjorna. Det ser ut som vi är 12. Dags för kapitel dos. I sagan. Som The Twilight Saga. Det är så det heter inom community. Man skulle kunna tro, för det är typ coolt nu att köpa gammalt Twilight merch. Oh, okay. Har du sett de här små bagsen? Med bär. Like it's trendy now. Men det här... Ja, det här är original. Hon står med Jacob och Edward is looking back. It's that meme, you know? När hon looking back. Yeah. De har fått pengar nu. Ja. Det här är a big budget movie. Om man känner det. Alltså, ja, du vet, när det kommer the new moon. Alltså jag har sparat det i mitt huvud som ett såhär, du vet, memory in my brain. När jag sitter på bilen och bara, I love this. Jag älskar mitt liv. Och så, kom du ihåg att vi gick på New Moon? Nej, men, five times. Ja, förra gången hade vi popcorn och läsk. This time, rött vin. Rött vin. Choklad och rött vin känns väldigt New Moon. Oj, så Glaze fastnar lätt på vinglas, har jag figured out. Alltså mitt läppglans fastnar. Ja, nej, ingen behöver titta på det. Okej, nu, jag känner att vi vill återuppleva de här känslorna, det här minnet som du har sparat. Nej, men jag har det, men jag ser att vi sitter ganska högt upp i biosalongen. Och så är jag verkligen bara, nu ska ni få se this book come to life. Att ni skrev att ni hade maraton because of us. Det är allt jag vill ge den här världen. Starka känslor kom fram. Alltså, tänkte jag att Jehovas vittne skönt. Nej! För att stämma sånt. Nu kör vi, okej, okay. This. Yeah. Cause it's a moon. Yeah. It's a new moon. Förstår du att sitta på bil? Nej, men också kommer ett hipster upp. Nej, men Josefin, det här är one of your core memories. Chills. Och så musiken. För du vet, nu är det ett movie score. This soundtrack är de bästa. These violent delights have violent. Och så börjar vi med en quote som vi gjorde ännu i Twilight. Ännu en gång. Twilight är ju bra på fanservice. Någon som har läst Twilight-böckerna kommer tycka om Twilight-filmerna. Ja. And that's, well... Alla kommer inte vara nöjda. Och så det här, och så får man en liten tease. Jag kommer ihåg, då var vi inte ens ännu ute i filmen. Jag kommer ihåg att det släpptes bilder från det här, att de filmade i Italien. Yes man, it did! Crazy. Yes it did! Och springer hon ut där! Ängen Josefin! Av alla ställen, och du vet här, nu är hennes hår så fixat. Ja, än har hon inte en peruk. Nej. Det kommer vi komma till nästa. Nej men det är så, alltså folk måste börja uppskatta Twilight. Ja! Like, what is this? Gran? Gran? No bitch. It's you. Fast nu, jag tycker han smink är lite too much. Ja, för nu, så här ser inte ut i ettan. This is Edward 2.0. Jag tycker han ser mer skärmig ut i ettan. Ja, nu här har ju pinnen kommit rakt upp i liksom. Så. Och så ligger Romeo and Juliet, like foreshadowing. Det är fint ihopknyttet här i min mun. Jag ska äta en risen. Så jag kommer kunna prata om cirka 5 minuter. My man. Vad har han för pink shirt på sig? I don't know. A real man wears pink. This one from your mom. Vet du vad jag har tänkt på? Hur gott tror du inte Charlie luktar? I think he smells great. Men också the word. Är det här en slow motion? Nej men nej. Nej. Edward entrance. Nej. Edward entrance. Nej. Och det är typ den här Carola-vinden som blåser. 109. Det kommenterar vi inte på. Det kommenterar vi inte på. För då måste vi sluta titta. Polisongerna. Alltså polisonger, är det the weirdest word we have? Bella. Bella. Nu. Det här för mig vet du. Första scenen. Då har vi en liten half-up-do. Hello, biceps. Me. You know, anabolic steroids are really bad for you. Jag kommer ihåg att alla såhär, gud vad ohälsosamt, han har ju tagit jättemånga steroider, gud vad bad. Jag satt ju där och försvarade honom. Och jag bara, nej, han är van att träna och äta på ett intensivt sätt. Like, he's a fighter. Put in he's the a work. Champ. Put in the hour. Yes! Take what's ours. Du vet, nu när jag blir äldre blir jag såhär, of course he took steroids. Fan vad tvungen att göra det på så kort tid. Men jag ser 14-year-old me just going, he would never. Absolutely not. Not my Taylor. Take a ride when it's done.
too fast. Not the Bella Need for Speed in this fucking movie. Och så står Edward där borta och bara hänger. Det är viktigt att bli kompis med din flickvän, ja. Fast ni är ju mortal enemies. Ja, det är jag. Yeah, I'll see you later. Yeah. We're still not having the Jasper conversation. Can't trust vampires. Trust me. Det där tyckte vi var det roligaste skämtet. Laughing out. Ja, nej, men alltså, ingen har skrivit något så komiskt för det. Your comedy. Hon ska se ut som en everyday girl. Mm. Det är Kristen Stewart. Look at her. Also, jag tror hon är engaged now. Just det. Nej. Once again, Josefine. I don't want to talk about. Let's not talk about. Dagger to the heart. So many different options. I also didn't bring this up. Verkligen. Like, det är en engelska lektion på den 8 på en onsdag. Ja, I'm sad I can't kill myself. No, too far. I had to come up with some kind of plan. That is so, so much. Han är såhär, if you leave me, I'm gonna kill myself. Det är verkligen the most toxic trait. Ja, verkligen. Det här är så bra gjort. Nej, men Josefin. Redan. Nu. I guess it's the closest thing in royalty my world has. Det är en massa kungligheterna har i min värld. Kungligheterna i vampyrvärlden. Nu, it's a painting och det går över. Above all the law. Look at the money. Det är också såhär att nu när såhär, min pappa typ började tycka det var lite kul att det var såhär, oh, ja, gamla vampyrer i Italien. Som dödade varandra, ja. Lite. Inte bara en jävla love story. The only thing that can hurt me is you. Men det är så intens. Det är så intens. That's what I want to hear. Du That's vet, not good. Det är vad man vill höra, men det är också, it's not gonna be good for you. Love yourself before you love someone. Jag hade också kompisar som typ precis fick en pojkvän eller någonting runt den här tiden. Och bara såhär, vi har en twilight love. Jag kommer ihåg att jag bara, no. No, no, no. Jag kommer inte ihåg, det här bra gjort? I think so. Maybe. Like, kan han inte control himself? Nej, till en inte. Out. Det är så dramatiskt. Ja, alltså, det är men så intens. Varför tycker jag att de borde hantera det bättre? Ja. Typ, everyone would have grab Bella and run. Ja. Nej, the sexual tension mellan Carla och Bella. Ja, men vet du vad? To be fair, vem har inte sexual tension with Carlisle? Imagine the situation in reverse. Och så han tar henne på hakan. Do you believe this Edward does? Och det är också hans röst. He's like whispering. Ja, för att han har så mycket visdom. Soundtrack. The house. Det här är så här silent treatment. Yeah. So toxic. You're not gonna want me when I look like a grandma. Have you met Edward? Yes, he will. So angry. Alltså, it's her birthday. Var lite snäll. Så det är intensiva. Vi kysser varandra en gång i veckan. Förhållande. This song. No. Nej, men peak. Alltså, wow. Roll. Åh nej, varför är jag lite exalterad över depressed Bella? Och så står den där i kavaj! Dressed up for a breakup. Läste man det här och bara, what the fuck? Hur kommer jag ihåg? You just don't belong in my world, Bella. Oh, det är typ harsh, men jag vill säga att jag skulle bli crushed. Och det är också så här. Jag ska ta alla dina insecurities och bara rabbla upp dem. Ja. I don't want you to come. Jag föredrar mig ghostad. Nu borde ju Edward ha lite koll på henne kanske ett tag. Ja, fast du vet då, det gör så ont i honom att lämna henne, ja. Så han har ju bara sprungit iväg. Älskar Twilight by night. Det är nu du ska säga, krama träd och stanna där. Ja, där. Vi gick scouterna. Vad gör man? Alltid är då. Du kommer ihåg att hon såhär, det kändes som ett stort svart hål i mig som bara åt upp alla känslor jag hade. I remember. För det första, the book. The book. Det här blew my 12-year-old mind. För er som inte läst boken, ja. Då kom det, man har läst hit, och så blev det bara en tom sida där det står oktober. Mm-hmm. Sen bläddrar man tom sida där det bara står november, december. Alltså det stod ingenting på hela sidan. Genius. Folk hatar på Stephanie Meyer, but like, she did that. Truly. Jag tycker som sin om Charlie nu. Ja, men så struggling. Det är också så här, det är så, alltså du ska inte låta en annan människa ha så stor inverkan på ditt liv. Nej. Men du vet, jag läste, jag bara,
Yeah. Yeah. Sweetie. The pain is the only reminder that it was real. Man, det är så intressant. Oh, gud. That's it. Yes. Tough love, Charlie. You're going to Jacksonville. Då tänker han på hennes bästa för sitt eget. And that's why he's a great dad. And a hot dad. And a daddy. Baby, baby? I don't want you to leave. I don't. Please go, baby. Oj, just... Ska jag spela upp den här klippet? Det var någon som fuckade upp. Guten Tag! Både Google Home pratade precis tyska. Auf Wiedersehen! Okay, that's it. That's all I have. Hey, Google. Nej, let's not. Where did Hi, Google! I'm sorry. Absolutely not. Satt jag puder på tårar. Om jag någonsin ska make an album så ska det heta puder på tårar. Fan vad kul. Break up album eller så här, then get yourself back. Puder på tårar. Gud, puder på tårar. Honestly, om någon artist vill köpa det namnet från mig, please contact me. What? Den här var väldigt New Moon aesthetics. You see? Don't be so pleased with your own like self-reverential cleverness, you know? Self-reverential cleverness. Like hon är smart, but she's big words. A girl, a girl. Like it giving me Clueless vibes. Uh-huh. Great character. Mm-hmm. Oh no. No. Oh no. No. Keep walking. That it'll be weird. This is dangerous. Like what? I thought you were somebody else. No, that's cool. I'll be whoever you want me to be, honey. What in the OC? Oh my god, nu går vi till the warm place. Warm. Josefine! Josefine! No. This is the scene. Bella! Where the hell have you been, Luca? Yes! Vet du vad jag vill ha på min födelsedag? Jag vill ha en tröja. Jag har hittat den redan, så jag kan send you a link. Där det står, where the hell have you been, Loka? Okay. That's what I want. Holy And months. I am very serious. Absolutely. Men ser du hans leende? Han är beautiful. It's now. That's cute. But like, it's he's all yours. You have no taste. Du kan ha Edward och din sten till pojkvän. Marmor, Josefin. Det skulle vara som att, like... Hon verkligen utnyttjar honom. Like in the end så blir de friends, men nu hon bara hej. Jag har här kan uppleva Edward in my mind. Ja. Yeah. Bella. Oh, that's cool. Wolfpack. Jag ska titta på Taylor are doing these days. Don't do it. När jag söker på Taylor nu på Instagram då kommer ju Taylor Swift up. And we remember Taylor and Taylor. De var, jag kände dock att även om de gjorde slut så var de kompisar. Ja, de var like cute. Oh my gosh, I totally love him. He's an amazing athlete. Go show him, babe. Go show him, go. What the fuck? Do a flip! Nu kan vi tänka att det här är about to love me. Shooting right. Det här är helt förträngt. Can you wait? If them dare to die. Nej men oh, what a line! Also, att för folk... You gave me roses and I left them there to die. Så so this is me swallowing my pride. Det är inte bara Taylor sa det. All boys did me dirty. Nej. Hon är honest. She was in the wrong. Yeah. So, this is not about Taylor Swift. But... He makes me feel better. I mean, he makes me feel alive. He makes me feel alive too, so. Vet du vad som vi aldrig fick se? Jacob Black in a man bun. And how old was that Cullen guy anyway? Don't mention his name. He who must not be named. Can I ask you something? Anything. Anything, Charlie. Hanging out with Jake. Picking up on her emotional state? Wow. Emotionally intelligent, Charlie. I love you. I love you. Ska vi ta den scenen lite igen? Ska vi kolla om? I love you. I love you too, Joe. If I told you... En sån där ratt. Kul när det är såhär lite så. Jag vill ha en sån. Det är din födelsedagspresent. Alltså kort hår är snyggt, långt hår är snyggt. I stand by my... Va?
I know your statement. For me, short. Va? Gud, Bella är så pretty in this movie. Jag tror det här är her best movie. För sen är the wig in eclipse. You look scared. Not. Kom igen. Hans voluminous hair. I like it. Just wait for the cut. Vet han ville vara en action star också. Ja, så är det här var hans big move. Wow. Got it. Impressive. Många gånger jag har sett den här scenen. I'm not proud of. I'm like, I'm not kidding. Jag ville ju att Ida skulle ta med. Ida hade en... Wait! Nej, för du hade alltså a Jacob Black påslakan. I remember. Mm-hmm. Like, täcke med Jacob på. Det var kort år. Sitta med dem. Well. Nej, det slängdes. Jag tror jag slet sönder det. Oh no. So listen, you know, now that you're talking and Oh, det är Mike. Det var någon som sa, I'm team Mike. Det är som att vara team Donovan. Vad heter han? Matt! Jag bara heter honom också Mike. Han är boring as fuck. Om du är det, please see yourself out. Men du som hittar TikToken med såhär, han kan spela Matt. Okay. Du vill inte anklaga folk på Sleep the Way to the Top. You know, are you even old enough to see this movie? Gud, Mike. Jag tänkte att du hade this in you. Jag skulle put those hands together. And you think I'm sort of beautiful? Oh, I need some oyster glaze. Well. Well. I need to go home. Jake. Your dad says you have mono. Vi köper en till sån fåtölj, Charlie. Ja. Hear me out. Jag kan sitta på TikTok on my phone. You're watching whatever American football you wanna watch. Jag vill bara lie on that couch. Maybe, yeah. Just a Sunday evening. Tänt brasan. I've made us a cup of tea. Han dricker lite öl. That's fine. In the woods it's fine. Han dricker samma ölmärke som i första filmen. Viktigt. It goes off so well. Nu har vi short hair. Och också att han är så varm att det är literally steaming. How about those filthy blood suckers you love? Hon bara, va? Vadå? Go home. And don't come back. Nej men gud. A friend breakup as well? Ja, är någon som bryr sig om Bella's emotions? Mona Lisa. Lisa Mona. Not fun. Alltså du läste om henne. Ja, det är inte minnet. Noble woman. Nobody. Sure. Skulle du säga att du vill åka och se Mona Lisa? Är det one of your goals? Like, no. Vill du gå in där och se? Vi såg Starry Night. Ja. Yeah. But like, who cares? Och du vet, jag stod och tittade på den och bara, ja. Okej. Okay. Oh my god. Okay. This is cool. This. Fin musik. Laurent. I went to visit the car. Shirtless, kavaj. Dreads, like he looks good. Älskar Snickers. And also, and dreads. Ser det bra ut. Ja! Jag tycker det ser amazing ut. I love me some slow-mo. Oh my god, vampire versus huge wolves! Are you sure about that, though? Gaslighting. Harry. All right. Well. Huh? Titta på han nu för jävla college fleece sweatshirt. I want it. Style icon, Josefin. Woo! Yeah. Wow. Casually. Det var inte questionat. Men ser du hur snygg han är? Han ser ju grown up nu. What are you saying? I hate what they've done to you. Bella, the hair grab? Jag vet att de är varm. Men hur svårt, alltså om du hittar en väldigt tunn t-shirt. What I would give to receive that hug. När jag säger att jag stalkade till Lantner. Jag hittade gamla skoluppgifter som han hade skrivit. Och läste dem. Det finns en musikvideo som jag älskar med till Lantner. Kommer du ihåg den? Right. Caught up in you, chasing the truth.
saknar verkligen Edward. Då slänger sig han med. He's not in. Nej, och då måste du respektera ja, hans boundaries. Nej men, Bella, who raised you? Oh my god, Charlie. We do. What did he do? What did he tell you? Both of you calm. Nothing. Kan du ha att Caroline var in love with Paul? Ben var in love with Paul. Caroline! Men va? Jag kommer inte ihåg att hon, jag typ sa någonting dåligt om Paul. Och hon var typ arg. Oh my god, titta, så bra gjort. No. Oh my god, here we go. Bella! Is it possible that everything is true? Nu är det också sant. Fairy tales and horror stories. No, but just this feeling, this feeling. The muffin. The muffin. Huset. Huset. Nej men look at the table, at the juice. The different chairs. Nej, det är mysigare hos vargarna and I will stand by that. Oh, absolutely. You're not the first monsters I've met. Oh my god, Bella, shut the fuck up. Mm. We got some chips. Look, this is me being Team Cullen. You don't know how fast she is. You know, your lack of confidence in us is a little insulting. I knew Alice. Nah. I better go. Moving too quick. I didn't know you tried to skip her. Where am I? I'm alright. Until I'm alone. Kind of cool song. I love this, I love this. You got something, Harry? A man in uniform. Nothing. Okay. Charlie, ta your hands fruit. Oh god. Hon är så cool. Mm, I love this. Yes. I have the cool hair. That slow mo. Om du lämnar jackan måste du upp och hämta den, det känns jättejobbigt. Aj. I don't know about that. Nej, hör, det ser typ lite dåligt. Jag vet inte vad de har lägga i för gelé. To be continued med vickan. 108 degrees over here. Mm. That's hot. Mm-hmm. In many ways, this mean. Wait. Oh my god, fun. There's a vampire. Men typ man tror själv att de har försvunnit. Ja, eller hur? Did you tell him? Man har inte sett dem så länge. Mm. He said he wants to be alone. Just ja, han är ju sad in Rio de Janeiro. Just on a journey to find himself. Visst, han ska vara depressed somewhere. No. Take a vacation. In Brazil. You're gonna come back, right? As soon as you put the dog out. Jokes. Nej men här hade jag ju tappat andan och svimmat. Så plus. Titta, den här ska vara här. Och då har han checkat in på något cheap hotel. Ja. Och då dör han nu inombords. He's going to the Volturi. Jag känner verkligen att finns det inte lättare sätt att kommunicera med honom. Just stay here. Oh man, stop Jacob. Charlie. Stop. Han gör det dock. Du vet att Edward hade bara done it. He's asking. True. He's asking for permission. True. He is not. I think that he's not toxic, but he's in love with the child. Well, and then. It's so weird that we are in another culture. Beautiful Italy. This music. We would be delighted to utilize your skills. You look rough, Edward. Hur kan det se ut som om han inte har sovit? Han sover aldrig. What do you say? They refused him. So he's gonna make a scene. Alltså kan hon read minds hur långt som helst? Isreen. Hon ser ju the future. Oh, yeah. Så när folk har bestämt sig. Men det ändras ju när de ändrar åsikt. It's I don't know. Måste vi åka dit också on our Twilight tour? Vi har pratat om det här, vi ska till Italien. Ja. Post first divorce. Ja. Eller pre first divorce. Få bestämma mig för att skilja mig. Någon gång in our 30s. Mm. Om jag säger till min man att jag ska åka på en girls trip till Italien. Be very scared my friend. You should question everything. Verkligen. För att det är då jag bestämmer mig om vi ska skilja oss eller inte. Bella, you're the only one he can't see coming. Hon är så smart. Hon är den enda han inte kan läsa.
It's gotta be her. It has to be. Och sen gotta be you. Low rise jeans running. Det är de här bilderna man fick. Yeah. Jävla paparazzi shoot. Vi bara. Ja, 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 ja. Eduardo. Och nästa. Och det här är första gången vi ser honom. Interesting. Truly. Open your eyes, look at me. Verkligen, alltså för att vara den här vampiren, väldigt seg. Get with it. I just couldn't live in a world where you don't exist. Och så nu ska de hålla på igen då. I had to lie, you believe me so easily. Du var väldigt convincing, Edward. Oh my god, Jane. Enough. Nej men Josefin, vet du hur många gånger jag försökte do her makeup? Oh, iconic. Robert and the little robe. Rob rope. Jag tycker de ser coolare ut med röda ögon. Ja. Vi köpte ju linser också. Yeah, we did. Ska vi köpa röda ögon? Maybe. Nästa film, röda ögon. Ja. Jag måste ju beställa med styrka. Blind. Arrow can meet every thought I've ever had with one touch. I've ever had. That would be awful. Hemskt, Arrow. You would not want to read. What I have going. And now you know everything. Every thought I've ever had. Whoa. I see nothing. Shall we, Jane? Yes! Nu så. Pain. En kvinnlig bad guy. It's just, it's different. De spricker som marmor. För det kommer jag ihåg i böckerna att jag typ bara, va? Uh-huh. Vad betyder det som porslin? Very well done. Här. Här and where the money went. Ja. Yeah. You would give up your life for someone like us. Ni är också gjord för att människor ska älska er. Bella will be one of us. I've seen it. Nej, de här scenerna är lite jobbiga då. Vad är the vest, the dress? Vad är det här? Go now. Ja, då håller hon han Alice make lite i handen så får de dra. Ja. Well. Älskar att han får se hennes mardrömmar. Ja. Well, Edward, look what you did. Och lika i böckerna. När han förklarar att han såg hur hennes tid var nu medan hon var borta i Charlie's mind. Good. Yes. Good. I'll never fail you again. I can't trust you. Nej. Trust is like a mirror. You can piece it back together but it's still gonna be broken. Inte det en Lady Gaga Beyoncé song? I don't know. I think it is. But it has to be trust is like a broken mirror. Yeah, well. Do not ever do that to me again. Men stackars Charlie. Hur kan du behandla honom på detta sätt? It would be nice to not want to kill you. Let's not forget you started this whole shitstorm. I already consider you a part of the family. Vad är hennes 80s side ponytail? Why are you doing this to me? Men du är inte, du är 109, inte 19. Och så måste han stå på en liten stock för he likes to feel tall. Eclipse när de sitter och pratar i tältet. Åh, oh, Josefin! Stay tuned. Don't make me choose, säger hon så. Don't make me choose. Cause the, du, du måste välja! Ja! You can't have the cookie and eat it too. Truly! Cause it'll be him. Oh, cause it's gonna be him. Jag glömde det rätt av det script. It's always been him. Ooh, ja, då. Nej, just back away. Edward, not your time. No, you don't speak for her. You can't hurt each other without hurting me. Okay, pick me. I have one. How many? Condition. Child, little Edward, a little cute like this. It is. It's a guy of tradition. What's the condition? And then forever. Marry me, Bella.
know what that ending is. Jag ser oss upp på benen bara. Eller? Okej. Med soundtracket, med the aesthetics. Kom igen! It's a good movie. Och nu Moon har sitt egna mood. Mm-hmm. Alltså det står verkligen ut från de andra. Ja. Det är som, vad heter det? Prisoner of Azkaban of Twilight. Ja. Right? Det är också så här, de andra är typ så här silver. Ja. Och this one is gold. Ja. Vi har inga mer merch nu. Vi kanske måste köpa Eclipse merch om vi ska göra. Ja. Eclipse. Ja. Vi har ju mer Twilight grejer. Mm. Någonstans. Jag tror att jag har. Och det här är, alltså eftersom vi var ändå teenagers while we had this face. Jag har ritat alla the colors. Va? Jag har ritat dem, alltså som tecken, och så har jag klippt ut. Så här, de håller, alltså. Just my good child. Det här har du aldrig visat till mig. Men jag tror jag såhär for fun. Ja, och jag tror jag har kvar dem, I'm gonna find it. För jag vet att jag har Alice hair. Like, det ser ut som ett barn har gjort det. Stay tuned for my own Twilight fan art. Och som vanligt, alltså alla vad det är, 5 filmer finns på Netflix nu om ni vill ha eget maraton. Yes! Step over there. Följ oss på Instagram. Följ oss på TikTok. Well. Give me the airport. Right. End of the movie. Ska vi avsluta med antingen Rosalind Bon Iver eller Taylor Swift Back to December. Vet du vem jag tycker? Nej. Caught up in you. Maybe. Caught up in you.